Borde kvinnor anpassa sin träning efter menscykeln? En ny svensk studie ska ge svaret. Så hypotesen är att om man tränar mer intensivt i en viss fas av menscykeln så kan man få en bättre träningseffekt. Nej, men jag är ju hormonfreak. Jag tycker det är jätteviktigt att forska på kvinnor, hormoner och idrott. För att den mesta forskningen har gjorts på män, men väldigt lite är känt om kvinnor faktiskt. Och hormoner hos kvinnor är mycket, mycket mer komplext än hos män. Skulle jag få liksom fakta på att det påverkar vad man tränar under en viss tid i cykeln, då skulle jag nog kunna liksom lägga om min träning och anpassa mig till det. Märker ni någon skillnad i ork eller fokus beroende på var ni är i menscykeln? Jag kan göra det ibland. Jag känner mig kanske lite tyngre vissa dagar, eller jag känner mig lättare och liksom mer energi kanske någon annan dag. Många kvinnor kan nog känna igen sig i att deras menscykel påverkar vardagen på olika sätt. I en trend på sociala medier sprids det råd om hur man ska både äta och träna efter faserna i cykeln. Så, de fyra olika faserna under menstruationscykeln. Jag tycker att det är väldigt positivt att sociala medier mer öppet pratar om menstruationscykeln och att det inte är lika tabubelagt längre. Men än så länge finns det ingen evidens eller vetenskap bakom de uttalandena. Så därför tycker vi det är väldigt viktigt att få fram bra data på det här. Vi har en pågående studie just nu där vi rekryterar 120 försökspersoner. De här kvinnorna kommer att få träna periodiserat efter menstruationscykeln. En grupp kvinnor tränar hårt under den första delen av menscykeln från mensens första dag och går över till lugnare träning efter ägglossningen. En andra grupp tränar tvärtom, lugnt i början och hårdare efter ägglossningen. En tredje grupp tränar lika mycket under hela perioden. Under cykeln varierar hormonnivåerna. Under den första delen dominerar östrogen och under den sista delen dominerar både östrogen och progesteron. Experimentet pågår i 3 menscykler, alltså ungefär 3 månader. Vi gör ett maximalt syreupptagningstest där deltagarna får ha den här masken på ansiktet, den här syrgasmätaren på ryggen och sen får de cykla så hårt de bara orkar. Och då får vi reda på deras kondition. Och här borta så mäter vi muskelstyrka. Det är välbeprövade tester som används i forskningssammanhang och har gjort under många, många år. Så det är säkra tester. Det vi vill testa är ju fysisk kapacitet. Och det vill vi göra före och sen efter att de har tränat under 3 månader. Ja, dels så vill vi ha koll på menscykeln och de olika faserna. Och då tar vi upprepade blodprov under hela menscykeln och under hela studien. Och alla kvinnor får också testa när de har ägglossning. Det gör vi för att vi ska vara säkra på att alla kvinnor som är med i studien, att de har en helt normal menscykel. Den stora utmaningen är att följa varje enskild individ. För menscykeln är ju inte exakt på samma sätt varje månad och varierar också mellan olika individer. Går det att optimera träningen utifrån menscykeln? Vi hoppas att vår studie verkligen ska ge ett klart svar på den frågan. Jag vill avvakta och se våra resultat i den här studien för att kunna säga något mer tydligt. Det skjuter höjden och det dyker i djupa dalar ibland. Och att det kommer en större förståelse kring det tycker jag är jätteviktigt.